till en ny video. Idag ska vi ha en Q&A. Så vi har med oss Hilda. Hon ska ställa alla frågorna till oss. Nej, hon ska inte ställa alla frågor. Hon ska läsa upp alla frågorna. Som vi har fått av våra kära fans på Musical i Sverige. Nej men, ja. Hur långa är ni? Jag är 1,44. Jag är 1,43,5. Vilka är de senaste filmerna, eller filmen ni har sett? Men den senaste filmen, det var väl typ den där kungen i Paris, eller vad det var? Kungen... Ja, det var jättedåligt! Kungen i New York hette det! Nej, det var prinsen i New York. Ja, prinsen i New York. Den var jättedålig, jag tipsar inte om att se den. Nej. Men alltså, vi såg på en serie. Alltså, det var så dåligt. Alltså, vi gick bara in, för vi hade tråkigt. Jag kollade inte på Hilde hela tiden. Men förlåt, men... Ja, den hette Zombie Lars! Mamma. Pappa. vem ringde dig senast? Mamma. Pappa. föredrar ni att ringa eller skicka sms? Skicka sms. Jag orkar inte skicka sms. Jag måste ringa för jag orkar inte skicka sms. Vilken är din favoritplats? Min favoritplats är på Dance World. Min favoritplats är... Jag vet inte. Hildas stuga. Ja, Hildas stuga! Vilken plats föredrar ni minst? Jag gillar inte skolan. Skolan, ja. Nej, det är meningen du inte ska gilla lägga. Ja, skolan. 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 Mimer. Nej, tänk om våra lärare tittar... Nej, du kan inte titta på det här, va? Nej. Tänk om saker på eleven. Vad tror ni att ni befinner er om 10 år? Alltså så här, vad har ni för jobb? Vad man har för jobb? Jag tror jag kommer ha jobb som kontor. Ingen av mig har chansen. Helst så skulle jag vilja bli danslärare, men jag tror inte jag kommer bli det. Jag tror jag kommer... Nej, om 10 år? Ja. Då kommer jag hålla på med dans och då kommer jag vara världsmästare i dans. Om 10 år? Jag vet inte vad jag kommer hålla på, men det får framtiden styra åt mig liksom. Men vad skrämde dig om natten som barn, om ni har någonting som ni blev typ rädda för? Alltså, ni är ju fortfarande barn, men alltså... Det var en jättekonstig fråga. Nej, men vad skrämde er om ni... Du kan ju söka fram bilden om du vill. Är det Momo? Ja! Ja, hon. Ska jag söka fram bilden? Du har väl inte det spelet? Finns det spel om det? Ja. Man får inte ladda hem det. Alltså, nej. Det är inte bra. Varför inte det? Alltså, våra föräldrar vill verkligen inte att vi ska ladda hem det. Det är så här utmaningar och sånt. Först kan det vara att man ska typ så här, ta ett äpple från en grannsgård eller någonting. Men sen så kan det vara så här, ta självmord och sånt. Nej, det är jätteläskigt. Men ni vet vad heter det? The Blue Whale Game. Varning för läskigt! Alltså, Blue Whale Game. Och de säger att man inte gör, alltså, om man inte så här gör det, då kommer... Så fort jag går in på Safari kommer jag se den där bilden nu. Kolla nu om jag går in på Safari. Det är på riktigt, alltså, ta bort det. Det var ju du som inte var rädd för det längre. Men alltså, jag blir chockad. Jag tror en kopia av det. Men de har tagit bort det nu. Men då sa det sista utmaningen att du och den som spelade med dig också skulle ta självmord. De skulle hoppa. De bara såhär, hoppa från en bro. Och de var typ såhär. Då är vi bro. Men... Och om man inte gör det så kommer den ringa dig. Det är Blue Whale Song. Det här hatar jag. Det kan... Är det läskig? Men är det läskig? Men vi går över till nästa fråga. Vi ska äta nu, vi kommer tillbaka sen. Nu har vi flyttat ner och vi har ätit middag, så vi tar nästa fråga. Igga de där bilderna. Ja, men vi tar nästa fråga. Så. Vilken är era favoritglass? Pelin. Mjukglass. Jag bryr sig.
Okej, så, vilken är er favorit efterrätt? Är det? Efterrätt är nog daimtårta. Min är kladdkaka. Riktigt kladdig kladdkaka. Min. Sover ni på någon särskild sida? Innerst. Jag sover i mitten på min säng. Känner ni någon med samma födelsedag som din? Nej. Ja, är det min parallellklass? Kan ni vara andra språk än svenska? Ingen hör vad du säger för du bara, kan ni några andra språk? Okej, kan ni några andra språk än svenska? Ja. Engelska. Typ norska. Ja, jag norska. Jag är sämst på engelska, men jag kan typ mer norska än engelska. Men norska som sagt. Nu kör vi nästa fråga. Har du någonsin åkt ambulans? Nej. Föredrar du havet eller en bassäng? Bassäng. Bassäng. Vad spenderar du mest pengar på? Vad spenderar du mest pengar på? Nej, vad spenderar du helst pengar på? Helst, det är nog typ... Jag försöker... Utomlands. Och telefoner. Ja, jag vill ha en ny mobil. Ja, jag vill. Och så vill jag ha kläder och så vill jag åka utomlands. Okej. Okay. Sover du med gosedjur? Nej, ibland. Jag när jag har bäddat, då ligger gosedjur på min säng. Men jag brukar slänga iväg. Va? Hur ofta är inte jag hittat din lilla kanin som du fick när du födde? Jag brukar slänga iväg dig. Åh, gud vad kul. Jag brukar slänga iväg den på riktigt. Vad är det dyraste ni äger? Men sätt dig upp. Sätt typ min mobil iPad kanske. Ja, typ min mobil. Eller kanske sängen kostar mer. Nej, det gör den inte. Gör den inte. Vissa sängar kan kosta typ 89 000. Vem är den roligaste människan du känner? Förlåt Elin, men du är inte den roligaste människan i mitt liv. Om vi bortser från varandra då. Okej, ja, men du är faktiskt rolig. Men om vi bortser från varandra. Ja. Gilda och Elsa. Okej. Nora. Vad har du närmast dig just nu som är rött? Bobs saker. TV-pluppen. Ja, men ser jag TV-pluppen. Här ser ni rött. Vilken bok brukar ni läsa? Alltså, vilken är den senaste boken ni läste? Rum 213. Jag läser också Rum 213. Vi läser dem på skolan för det finns inga böcker där. Hanna, läser du dagstidningen? Nej. ST. Ja. Mitt ST, alltså ST. Alltså Sundsvalls tidning. Jag köpte det till min farmor senaste gången. Jag läser inte. Hon bara, kan göra ett ärende. Kan du vara seriöst? Jag läser inte nyheter. Nej, det gör inte vi heller. Du. Dansar ni i bilen om det är en sån här bra låt? Nej, jag gjorde inte det, men förut när jag var liten då lyssnade jag alltid på samma låtar. Jag hade typ tre låtar som jag alltid kom på en dans till. Och sen lyssnade jag alltid dem när jag var på väg till dagis. Ja, men så här var det för mig. Vi hade så här massdans. När jag var liten gick i dans också. Jag går i dans nu också. Men alltså, då satt jag och dansade så här i bilen. Jag bara... Men gud vad cringe. Det gjorde jag också faktiskt. De bara... Vad hänt med dig? Jag vet inte vad som händer. Nu slutar det. Vad händer? Vad har jag? Då tar jag över den här videon. När var jag i kyrkan senast? Och det vet jag inte. Ni då? Senast jag var i kyrkan, det var nog för jättelänge. Nej, det var när jag var på promenad med min farmor och hennes hund. Och sen vi födde farmor. Ja, de sa att de hade gjort om i kyrkan, då ville jag kolla. Ja, senast jag var, det var vad heter det, när min kusin gifte sig. Det var typ förra året, jag vet inte. För jag har inte koll på åren. Ja. Vad är det för färg på hela din tandborste? Vit. Min är så här, den är typ svart och så är det så här vit och svart och randig. Och sen är det läppar så här. Vad har ni haft för husdjur? En hamster! Och fiskar! Och fiskar, jag hade glömt bort dem. Svär vi ofta? Nej, jag svär aldrig. Nej, det gör vi inte.
Jag svär lite. Tack för att ni kollade på den här videon. Här har vi Bob. Prenumerera och likea gärna så syns vi igen. Ja, han är bäst. Nästa video love blir him. Nästa video blir en tävlingsvlogg så hejdå. Jag kommer inte vara med i den för jag är bäst. Hejdå.